Okej, då ska vi titta på nästa metod för att lösa ekvationssystem. Den här metoden heter substitutionsmetoden eller ersättningsmetoden. Jag har förberett ett ekvationssystem här. Vi har y lika med 4x plus 1 och x plus y lika med 35. Det är ett ekvationssystem för att vi har två ekvationer som hänger ihop. Det är samma x och samma y i båda ekvationerna. Och vi har också två obekanta. Har man två ekvationer och två obekanta så kommer man kunna lösa ut x och y. Målet är alltså att hitta x och hitta y. Den här metoden går ut på att först se till att få x eller y ensamt i en av ekvationerna. Alltså vi ska ha x eller y ensam på ena sidan lika med tecknet. Där eller där. I den här andra så har vi x och y på samma sida. Ingen av dem är ensam på ena sidan. Däremot om man tittar på den första ekvationen så har vi ju y lika med 4x plus 1. Här är y ensam på vänster sida. Okej. Det är det här vi ska utnyttja. Vi har x eller y ensamt någonstans. För då vet vi att y är 4x plus 1. Så istället för y kan vi alltså skriva 4x plus 1. Och det är det vi gör i den andra ekvationen. Här ersätter vi y med 4x plus 1. Jag visar. Jag numrerar ekvationerna för att hålla koll på vilken vi jobbar med. Nu tar jag alltså den här andra och skriver den. X plus, men istället för y så skriver jag 4x plus 1. Lika med 35. Då har jag skrivit den undre raden. Men istället för y har jag skrivit 4x plus 1 för att, ja, y var ju det. Det är det den där första ekvationen visar. Om man lyckas göra det här steget, det är det här som är själva substitutionssteget, ersättningssteget. Då får man en vanlig ekvation som man kan lösa med vanlig ekvationslösning. Vi kör. X plus 4x, det är 5x. Plus 1 lika med 35. Och så vanlig ekvationslösning. Jag tar bort 1 genom att ta minus 1. Samma sak på andra sidan. 5x är lika med 34. Och så delar jag bort 5. Delar med 5 på andra sidan. X är nästan 7. 6,8 blir det. Är vi färdiga? Nej. Varför inte? Jo, vi ska ju hitta x och y. Nu har vi bara hittat x. Hur hittar jag y då? Ja, det är ju inte så svårt. Vi hade ju här i början att y är 4 gånger x minus 1. Nu när vi vet vad x är så är det bara att sätta in det. Där uppe. Y är alltså 4 gånger 6,8 minus 1. Bara räkna. 24 plus 3,2. Det är alltså 27,2 minus 1, alltså 26,2. Nu har man räknat ut x och y. Precis som i vanliga ekvationer kan man också kontrollera sitt svar. Så att man är 100% på att man har gjort rätt. Kontroll. Då kan man ju kontrollera i det man hade från början. Att, ja, om vi tar x plus y, blir det nu 35? Är y lika med 4x minus 1? Ja, den där stämmer. Det var ju den vi använde för att räkna ut y. Men vi kan kontrollera i den andra. Är x plus y lika med 35? Vi testar. 6,8 plus 26,2. Det är lika med... Nej, det blir bara 33. Kolla. Jag har gjort ett fel. Jag har slarvat. Nu måste man kontrollera allt det man gjort för att se att det faktiskt fungerar. Eller för att hitta felet. Y var 4x minus 1. Satte jag in det rätt? Nej, det gjorde jag inte. Titta. Jag har skrivit 4x plus 1. Inte 4x minus 1.
Då får jag göra om det här. Det ska vara 4x minus 1. Det ska vara 4x minus 1. Då måste jag alltså ta plus 1 för att bli av med det. Jag måste alltså ta plus 1 för att bli av med det. Eller på andra sidan också. Då får vi 35 plus 1, det vill säga 36. Och då får vi 36 delat till 5. Då blir det lite över 7 istället. Det blir 7,2. Och då blir y annorlunda också. Här, istället för 4 gånger 6,8, då ska vi ha 4 gånger 7,2. Är lika med 4 gånger 7, 28. Plus 0,8, 28,8 minus 1 är 27,8. Och så gör vi en ny kontroll. Där ser ni nyttan av att göra den här kontrollen. Med hjälp av den kan det vara 100% på att ni har rätt. X plus y ska alltså bli 35. Alltså 7,2 plus 28,8 ska bli 35. Och det blir inte nu heller. Det blir 36. Jag är helt borta i huvudet. Kontrollera igen. Det är lika med 4x minus 1. X plus 4x minus 1 lika med 35. Ja, det var 35. Det blir alltså 5x minus 1 lika med 35. Plussa på en, 36. Dela bort 5. Dela 36 med 5. Det är alltså 7,2. Så x borde vara det, tycker jag. Vi kollar nästa. Vi ska alltså räkna ut y sen. 4 gånger x1 minus 1. 4 gånger 7,2 minus 1. 4 gånger 7 är 28. Och så minus 1. 28,8 minus 1 är 27,8. X plus y lika med 35. 7,2 plus... Ja, det var ju 27,8. Inte 28,8. Vi tog ju minus 1 också. Okej, 27,8 är lika med... Då blir det 35. Äntligen stämmer det. Perfekt, då kan jag skriva upp mitt svar. X är 7,2. Y är 27,8. Klart. Vi gör ett exempel till som är lite svårare. Här hade vi ju y ensamt direkt från början. Tänk om det inte är det. Ja, då kanske man får förbereda lite. Vi tar en på den här sidan. Så. Nu har vi ett ekvationssystem där vi har 4x plus 3y lika med 75. Och vi har x minus y lika med 10. Steg 1 i den här ersättningsmetoden, det var ju att titta var vi har x eller y ensam. Vi vill ha x eller y ensam i någon av ekvationerna. Här har vi 4x plus 3y på vänster sida. Ja, ingen utav dem är ensam. Här har vi x minus y. Inte heller ensam. Okej. Då var det inte lika lätt som i den där första. I den här får man då istället se till att man får x eller y ensamt. För att sen kunna göra likadant som i den andra. Och var är det lättast att göra det? Tror ni att det är den övre ekvationen eller den undre? Ja, den undre. För här är det bara att flytta över x eller y till andra sidan. Och så har man den andra ensam. Jag väljer att flytta över minus y. För då blir det en plus y när man flyttar över till andra sidan. Och då slipper man negativa tal. Så. Jag tar plus y. Och gör samma sak på andra sidan. Skriver om hela ekvationssystemet så att man har ordning på sakerna. Det är alltså x lika med 10 plus y. Nu kan vi göra substitutionssteget.
För x är ju 10 plus y. Så istället för x där kan vi skriva 10 plus y. Nu jobbar jag alltså med ekvation 1. Det är alltså 4 gånger, inte x utan 10 plus y. Lika med, slut på parentes, plus 3y lika med 75. Så va? Sen är det lite parentesmultiplikation. 40 plus 4y plus 3y lika med 75. Kan jag räkna ihop y-na? Nu har vi faktiskt bara en ekvation med en obekant. Så vanlig ekvationslösning. Ta bort 40. Samma sak på andra sidan. 7y är 35. Ja, och dela bort 7. Y är alltså 35 genom 5, 5. Är vi färdiga? Nu har vi hittat y, klart. Nej, vi ska hitta x också. Och vad hittar vi x på lättaste sätt? Jo, om man tittar här, där vi hade löst ut x. X är 10 plus y. Ja, x är ju då 10 plus y som är 5. 10 plus 5, 15. Så x 15, y 5. Och så gör vi den här kontrollen också. Kontroll. Då ska alltså 4x plus 3y bli 75. Och x var ju 15, y är ju 3. Y är ju 5. 4 gånger 15 plus 3 gånger 5. Vad blir det? Jo, det blir ju 60 plus 15. Det blir 75. Stämmer. Mitt svar är korrekt. Jag kan skriva x lika med 15. Y lika med 5. För att sammanfatta substitutionsmetoden. Första man letar efter är att se om vi har x eller y ensam i någon av ekvationerna. Det hade vi i den här första. Det hade vi från början. Y lika med 4x minus 1. Har man det så kan man sätta in det i den andra ekvationen. När man lyckas göra det substitutionssteget, ja då får man en vanlig ekvation som man kan lösa. Glöm inte att ta ut det andra svaret. Ni ska hitta både x och y. Kontrollera ert svar att ni verkligen har rätt. Ni såg hur nödvändigt det kan vara. Man gör gärna ofta lite fel. Man gör lite räknarfel och minus istället för något plus och så vidare. Så kontrollera ert svar. Ibland så har man ju inte x eller y ensam från början. Som det var i det här andra fallet. Ja, hur gör man då? Ja, då får man förbereda genom att se till att få x eller y ensamt i en av ekvationerna. När man gjort det, jag flyttade över y här för att få x ensamt. Då kan man sätta in att x är 10 plus y i den andra. Och sen blir det vanlig ekvationslösning, ta ut det andra svaret, kontrollera. Detta är substitutionsmetoden eller ersättningsmetoden.